ibland när man räknar division så stöter man på lite problem på vägen där saker och ting inte går jämnt upp. Jag ska visa två exempel på där man behöver vara lite uppmärksam. Om vi börjar och tar 428 och så delar vi det med 4. Då kan vi börja titta. 4 går i 4 en gång. 4 går i 2. Nej, det går ju inte. 4 kan vi inte ta någon gång i 2. Då måste vi skriva nolla här. Det är viktigt för att visa att det inte gick någon gång. Och sen får vi inte glömma bort den här tvåan. Utan då hänger det med i nästa steg. Så vi tittar då hur många gånger går 4 i 28. Så 4 går i 28. Det går ju 7 gånger. Då är vi klara. Svaret är 107. Men det var två saker som var viktiga där. Dels när fyran inte går i nollan, eller går i tvåan. Då måste vi sätta en nolla där för att visa det. Men vi får heller inte glömma bort tvåan. Utan tvåan hänger med i nästa steg. Och då blir det 4 i 28. Så två viktiga saker där att komma ihåg. Vi tar ett exempel till. Vi tar 6153. Och så delar vi det med 3. 3 går i 6 två gånger. Sen kommer en sån här igen. 3 går i 1. Det går inte alls någon gång. Och viktigt då att vi kommer ihåg att sätta ut en nolla. Och att vi spar den här ettan till nästa steg. Vi kan till och med ringa in så här som jag gjorde i förra för att inte missa. Och då blir det 3 går i 15. Och 3 gånger i 15, det är ju 5 gånger. 3 går i 3 en gång. Svaret är 2051. Vad hade hänt om vi hade glömt bort de här nollorna? Jo, då hade ju svaret blivit 251. Och det är ju alldeles för lite om vi har över 6000 och delar i 3 delar. Kan det inte bli någonting med 200. Så det är viktigt att vi också tänker att svaret är rimligt. För då kan vi också upptäcka sånt här fel om vi skulle ha missat en nolla.